Goddagens Niklas är här. Nu ska ni få se en sak här med portaler som är helt snurrig. Jag kommer besöka fyra portaler visar det sig. När jag far fram och tillbaka här. Först från Nedre ut på en äng här. Och sedan så ska vi in i Nedre igen. Jag ser jag sätter ut pumpar här nu hela tiden så att jag vet var jag har varit någonstans. Det här är helt snurrigt i alla fall. Och ta nu och fundera på ifall ni förstår vad som händer och sker här egentligen. Är detta verkligen så det ska fungera eller inte? Så att här ser ni ytterligare ett nytt ställe. Och sedan så tittar vi runt här. Det här är ju från min singleplayer då, så att ni kan ju faktiskt själv ta och ladda ner den. Jag har dock inte laddat upp exakt just världen som den ser ut här nu. Igen, men det ska jag strax göra så att testa att ladda ner den så kan ni se om ni lyckas reproducera detta och försöka förstå vad som händer. Lycka till!